skjuta på, hon är här ganska snart. Det är faret och varret och kaffe är väck. Det blir samtal om resor och gång. Jag dammar mina hyllor och skurar min mun. Men kvinnor är uppskattade. Vi ska spela en låt om en kille som inte är precis som precis alla andra, utan han är väl mest som kanske alla är ibland. Fast han är det vi är ibland. Är solen har gått med?
Mina damer och herrar, vi kommer in i delen av vårt program som innefattar en viss mån kärlek, inte så himla mycket. Det manar kanske till eftertanke. Ja, det... Jag vet, det blir... Ja. Det var ingen gissningstävling alltså, utan det... Att kalla det kärlek är för mycket sen.
Yeah. Vad är det damer och herrar? Hur många kameror finns det per capita i den här stan? Fler än ishockeyspelare skulle man kunna säga. Ja, det skulle man ju kunna säga. Men det var inte så. Kom vi in på avdelningen sanningar nu, eller? Ja. Ska vi prata kaffe också, eller är det för taskiga? Nej, kaffe. Det är att dra det för långt. Det finns kaffe och så finns det kaffe. Ensam igen! Håkan, nu tänkte du på hockey. Nej, det gjorde du inte. Jag ber så mycket om ursäkt, men jag tänkte på matchen. Jag ska upp och spela AIK. Vi prövar igen. Som står där. Och kvintetten som spelar. Nygammalt. Vad säger ni? Skulle inte tro det. Okej, vi hoppar över den biten. Vi går lägre och ställer. Det här går inte. Vi går till sängs, men du
och herrar, den här sången heter Någon så enkelt som... Den där trummisen som sitter där bakom. Han tycker att han tycker att det är för dåligt drag på orkestern, säger han. Är det det? Är vi spelar ju för slött och för sakta. Okej, det ändrar vi på det nu då. Vi var lite ledsna för att ni sa sådär. Därför ska vi spela en låt som är olycklig. Badrummen, ni kommer att må jävligt dåligt. Ni kanske har druckit sprit ikväll. Det kan hända att några av er har druckit sprit ikväll. Ni kommer att se er själva i spel. Till en ballong mellan tidningarna och en we'll be right back.
kombinerat med allt som har mer kraft i livet vill lära. Ja, mest finns i vägen på bröda sjön. Vattnet är slippigt, det finns mest plats och slapp. Över vanlig man lika tretsande. Långt ut skriker måsa, krångar närmaste sig. Lyckliga. Ni är den bästa publik vi någonsin har haft. Det sa du igår också. Ja. Ja, hittills. Men du är kär en gång. Spelar tennis i squash och lite billigt förstås, han är en ungdomsman.
Hej igen!
Kul att ni kunde stanna kvar. Vi har faktiskt skrivit några till låter på programmet här. Vi visste att här i Löfbergs Lila, här kan de allt om kaffe. Det är lite sämre med hockey, men det får man väl ta. En av två är inte dåligt. Nu, Magnus håller just på att berätta att nu var vi lite elaka, då ska ni säga ja, men nu var jag väl inte elak. Men jag säger att Löfbergs Lila är jävligt dålig på hockey. Ja, men det stämmer ju egentligen, för det är kaffe. Men du kan väl få och lämpa Christer då? Ska jag få lämpa det? Christer Sjögren? Ja, men han är här va. Han gillar bara. Det var en snabb gallup. Alla som tror att han spöar upp när journalisten räcker upp en hand. Ja, jag räcker inte upp någon hand i alla fall. Jag tycker vi spelar en låt istället. Ja. Håller ni på att ändra i programmet? Nej.
Ja, men då gör vi en gallup då. Det är en gallupundersökning. Nej, vilka vill, de som vill höra Viktor i klubben han? Vilka vill höra kulorna ska rulla? För Jonas och kompisarna i Koppom. Jag såg ett ljus, är det inte så? Du som sjunger. Jag såg ett ljus! Jag såg ett ljus! Jag såg någonting sånt där. Är ni med då? Ja. Det är att ha ledat, det är så sådär.
Programmet här, tyvärr. Ska vi nu ta några Evert Taube-låtar? Jag skulle försöka, men jag kommer inte på det. Nu överlåter vi till en annan grupp. Gud, var det med dig? Ja, det skulle vara för att det var bibelbälte. Då. Överallt är det bibelbälte. Nej, vi ska spela en sanningssägande visa. Vi är bara ljuger för, vi tycker inte om musik. Ge mig ett statryck, ge mig en bukär. Jag bedyr, jag bedar, jag ska bli konstär. Jag ska måla gris, jag ska måla ko. Jag bedyr, jag bedar, jag ska bli konstär.